Tja boys, vi är tillbaka med Weekend League Stream. Jag är äntligen tillbaks. Hur är läget med allihopa i chatten idag? Hoppas att det är bra med alla som kommer in. Tack till alla som kommer in också, det betyder väldigt mycket när alla ni är här inne. Kungar är ni allihopa. Idag är det Xbox gameplay faktiskt, som står på schemat. Och jag ska berätta en rätt intressant sak för er när vi har fått in lite mer som tittar, eftersom att jag precis startade då. Det är en väldigt, väldigt intressant sak som pågår. Vi går inte 12-0, det måste jag ändra. FIFA 18, Weekly Road to Top 100. Tja boys, hur är läget med er i chatten? Tack Jack, kung är du. Be alla era kompisar komma in också. Tja Fille, hur är läget? Jag kommer lägga ut på Instagram och Snapchat att vi är live. Så ni som skriver kanske kommer med nu. Ni kommer, ja, några kommer med. Några kommer med. Live. Du med Weekend League. Där. Tja Ville, tja Emil. Nu börjar det komma in mer. Hur är läget med allihopa? Är det bra med alla i chatten? Hoppas verkligen att det är det. Hoppas att ni har en väldigt, väldigt bra fredag. Har ni slutat skolan också? En rätt bra fråga faktiskt. För jag slutade faktiskt lite tidigare idag. Så då kan jag streama lite längre liksom. Så det känns väldigt bra. YouTube med Weekend League. Sådär. Bam. Sa, där har vi den. Jag pissar redan nere, nej det är den inte. Men, jag väntar tills det har kommit in. Vi väntar tills det är in 100 pers. För ni ska få veta en rätt bra, inte en hemlis. Jag kommer faktiskt ta upp det i den här videon. Och ja, jag slutar 10-2. Ej, vad nice. Härligt, fan som var skönt. Det är ju liksom Road to Top 100, lite så här den här veckan liksom. Hoppas på att jag kan nå det. Ni ska få se mitt lag också, jag har bytt lag, så ja, det lär bli väldigt intressant faktiskt. Vi får se hur det utspelar sig idag. Jag kan både byta till en 4-2-3-1 om jag känner för det, och även en 4-4-2, för jag har en spelare som kan spela både cam också. Eller jag har egentligen två spelare som kan spela cam. Och här kommer laget också. Boom! Vi har Jarmolenkos, One Swatch. Vi har även, Tolisso är den enda som får off-cam tyvärr i det här laget. Och så, han får ju liksom 8. Jag ska köpa en tränare också. Så han får upp sin camp till 7 då. Sen har han spelat 10 matcher, då får han 8 camp. Man får ju såhär loyalty bonus kallas det. Alla har inte full camp tror jag. Goretzka 8 bara. Kan jag köpa en sån kanske? Okej. Okay. Nice. Allt är bra med mig, det är jättebra med mig. Hur är det med er i chatten här? Hoppas det är verkligen bra med allihopa. Hoppas verkligen att det är det, boys. Jag tänker att jag streamar idag. Jag ska nämligen spela proklass med landslaget senare. Så det är en väldigt stor ära att få spela med dem. Riktigt, riktigt roligt. Eller skoj liksom. Ska vi se här. Jag ska köpa en tränare. Ole, tycker du jag ska lämna in 89 salaprenum om man fanns 92? Då blir det 340k värt. Jag hade inte gjort det. För att det, jag hade gjort det om du har jättemycket pengar. Jättemycket pengar, men jag tycker inte det är värt annars faktiskt. Nej, jag tycker inte det är värt. Jag tycker inte det är värt 350k. Salah är fortfarande bra liksom, så ja. Jag hade köpt med honom fortfarande, bysch. Tränare ifrån Bundesliga. Kan du finna någon för 200 kanske? Ja, jättebra, jag behöver inte ens någon som är bra. Är FIFA det viktigaste i ditt liv? Nej, det är det inte. Men det är en väldigt stor sak just nu i mitt liv liksom. Jag tjänar pengar på det. Jag tycker det är roligt också. Så ja, vi hoppar verkligen in i vila nu. Och det, som jag sa, jag tycker det är väldigt, väldigt roligt liksom. Det är därför jag spelar. Så ja. Ja, så kan skicka över 300k till. Nej, jag hade fortfarande inte gjort det. Jag hade faktiskt inte gjort det. Jag hade inte gjort det, brush. Inte gjort det. Nu går Tolisso 7, va? Nice. Och vi hoppar rakt in i första matchen då. Det här känns ändå bra. Martial Sané och Dembele Supersubs. Vi har nästan 100 personer i streamen. Och när ni har kommit in 100 så blir alla kompisar komma in. Tja Emil, hur läget? Så får ni veta det där lilla spännande då. Ska vi se om man kan accepta.
Jag får bara se om jag har internetkabeln bra. Jo, Advent, hur är läget? Ska vi se med... Okej. Okay. Det är ett rätt konstigt lag, men okej. Okay. Jag har feeling. By the way, är det någon i chatten som ska spela eller har anmält sig till Tropsy Masters så kanske kommer med. Oj, nu glömde jag lägga in. Ja, det där var jäkligt klumpigt gjort av mig. Han har 5-star weakfoot också, va? Nej. Han har 5-star skill moves, inte 5-star weakfoot. Okej, han är högerfotad antar jag. Vänster, nice! Det där är perfekt ju. Rashford, Alba på topp. Så, Rashford, Alba, Royce på kanten med Jarmolenko också. Oj, nu ringer någon här. Tja. Jag streamar nu så vet. Ja, det ska jag. Mot Kina. Mm. Bra, puss. Mamma, vet ni. Jag ska sätta på lite musik också eftersom att jag inte snackar med någon nu. Så det blir säkert bra. Ah, synd. Sätta en offside också. Ska jag försöka ta in min Weekend League. Så. Oj. Man märker att jag inte spelat FIFA på tag i alla fall. Ja, okej, okay, Abba, fint. Oh, lägg den på honom. Pierre-Emerick Aubameyang! Swallowed by the sea. Varför? Vad hände med Skype? Spotify. Vad hände med Skype alltså? Hoppas inte det. Det brukar jag göra så här på... Innan med... Fast när jag är på mobilen så brukar jag bara stänga så ibland. Royce, fortsätt springa. Aldrig genom mitten. Sådär ja, boys. Viktigt att tänka på det. Pierre-Emerick Aubameyang. Quits, härligt. Hur är läget med alla i streamen? Tack så mycket Blazer, king är du mannen. King är du brysch. Jag gör ju såhär boys, jag lägger ju in mina matcher i FootWiz. Så jag ser varje match liksom som jag spelar till det. Så jag ska lägga in staten för denna matchen. Det är viktigt faktiskt.
I got my text for you. Hoppas alla har en jättebra fredag. Eller slash helg. Jag har faktiskt studiedag på måndag och tisdag också, så jag leder ännu längre. Så det känns ännu bättre, såklart. Sådär va? Där har vi det. Har vi läggt in första matchen? Hej Darinho, hur är läget brus? Hur är läget? Nice. Jag läser chatten lite efteråt. Jonah, I think jag tar ner musik lite. I think it's like tomorrow or on Sunday, mate. So you, if you are, you know, qualified to the online tournament right now, you should get an email today. So you just know. And if you, yeah. You probably understand then. Kung är rubrik. Jag var tvungen att kolla med Emil om det var OK. Okej. Gillar du Royce? Det är första match jag spelar med honom och han gjorde inte så mycket, så jag vet inte. Faktiskt. Är det A engelska? Nej, absolut inte. Inte stabil engelska. Nej. Jag tycker det är OK på engelska, men inte bra. Tja Anton, hur är läget? All these voices in my head get loud. I wish that I can set them up. Jag ska bara se vad Aubari... Ja, 4-star week. Ja, båda 4-star. Ah, nu är det många inne! Boys! No one, Juno. You need to be in the online face-off first. Men så här är det, boys. Tropsy Masters. Ni vet ju att jag har ett väldigt bra lag på PS4. Men jag har faktiskt bestämt att jag ska kvala med vårat lag. Våran Road to Glory. Så jag kommer spela på detta kontot när jag försöker kvala in till Tropsy Masters. Då förstår ni att jag kommer ha lätt mycket sämre, alltså mycket sämre lag än allihopa. Men alla proffs spelar ju på PS4, så jag tänkte efter lite där och jag bestämde för mig själv att ja, jag ska faktiskt testa att spela på Xbox. Så det blir våran Road to Glory som kommer spela, förmodligen hoppas jag, på att kvala in till Tropsy Masters då. Så det ska bli riktigt, riktigt roligt. Med Olle Dito Armin liksom, så det ska bli riktigt roligt. Där har ni nyheten också. Yeah, I'm trying to qualify on Xbox, Jonah. Åh, det är så nära. Där är jag bara i. Kommer försöka dribbla. Kommer upp och sätter press. Bra. Aldrig i mitten dock. Aldrig i mitten. Där missade jag mitten. Får inte skjuta heller. Ja, okej. Vart kan man kvala till det? Man var tvungen att skicka in ansökan till att vara med. Och det är tyvärr över nu. Så du kan inte ansöka till den längre. Det är både på Xbox och PlayStation. Jag valde liksom där emellan att möta duktiga spelare och ha ett väldigt, väldigt bra lag. Eller att, spela Xbox, möta de som har bra lag men lite sämre spelare då, helt enkelt. Rashford! Game song. Sålde du Ronaldo, Bale och Neymar? Det här är som sagt Xbox, så det är inte PS4. Men jag har inte kvar Neymar på PS4. Dock har jag kvar Bale och Ronaldo.
Ja, oh, han gick ju dit att jag trodde att han skulle gå. Ah, det där var fan här alltså. Okej, okay, varför la ni inte in den i mitten bara? Där la ni in den i mitten och därför. Ah, jag får inte missa bossen där. Ah. Gillar du köttbullar? Ja, ah, grattis! Varför säger ni grattis? Aha, det kanske var någon som fyller år i sådana fall. Grattis! No. I've been quiet for so long. Ge den du stöd bara. Bra Boateng. Gå till Lisa. Måste man frisparka? Borde kunna lägga in den. Ah, bra. Okej, han ligger ner där inne, Royce. Den är ju intressant. Ja, feeling. Bra, Tolisso. Okej. Bra. Ja, vad säger du då? Grattis. Sian, eller Sean kanske man säger, jag vet faktiskt inte. Oh, där fick jag inte missa bra. Det går väldigt mycket långsammare på Xbox, så det är det jag inte föredrar alltså. Wappa! Rashford. Tack Dive Fnatic, tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Var det där lite för högt, by the way? Tack Evin, kungar ni. May base along. Jag är 16 år gammal. Tja, Junkrat main. Okej, han vill byta. Jag tror inte jag byter den. Jag kör halvtid, sen byter jag det kanske lite. Come back to me, my lover. Take a chance and touch your stars. Start to dance to the beat of your heart. Take a chance, you come. Varianten då, vi ser Auba trycker inne på Pierre. Ah. Jag tycker Pierre är ett fett namn alltså. Ja, det är lugnt. Plockmat. Offside? Bra. Da na da na.
Håller lite arm i boys i chatten, fina är ni, fina är ni. Bra. Är division 3 bra? Ja, det är nog. Allan. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Jag tycker det är jävligt synd om det i sådana fall, om det är sant nu. Och hoppas att jag kan göra dig mycket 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 gladare. Mycket mycket gladare, mannen. För det förtjänar sådana som dig just nu i sådana här stunder, så ja, verkligen, hoppas att du mår bra. Jag förstår ju att du inte mår skitbra liksom, men okej, bra. Han håller i bollen jättemycket, vilket är rätt onödigt av honom. Jag låter han hålla i nu, för jag leder med 1-0, så ja, jag behöver inte göra mål. Nej. Jo då. Ja, sköt jag där. Nej, jag tappade honom. Snälla. Färman gör det. Så jag Färman, viktigt. Ja, rest in peace faktiskt. Det är fan respekt faktiskt. Woo! Let's go! Vamos! We are the children. Härligt EA streaming. Hoppas det är bra med allihopa i chatten. Verkligen alltså. Okej, okay. Där klickade jag fel. Vi har faktiskt 10 kronor från Fabian Hälsen som skriver, nu får du 40-0. Det kommer bli tufft med detta laget och speciellt detta gameplayt nu, för det är liksom som PS4 fast det är delay då liksom. Så ja. Det är riktigt äckligt gameplay, men jag måste vänja mig och ta det mycket mer lugnare i mitt uppbyggnadsspel. Men tack så jättemycket, mannen. Tack för dina 10 kronor, du är top donator idag. Jag kommer skriva in dig på overlayen senare. Efter matchen antar jag. Eller om jag gör ish 3-0, för då är det rätt lugnt. Men ni såg säkert förra veckan när jag förlorade min första match, Ronaldo. Ja, straff. Då ledde jag med 4-0 och så tappade jag det och förlorade faktiskt, så ja. Kom igen nu. I'll see your fingers change. Jag tar den här. Jag tar den här. Jag slänger mig ditåt. Okej, okay, jag feel you. Goreska, Tolisso. Ja. Me babe, you make me love the pain. Ja, visst Anton, absolut. Det är min Swish, men det var något så här som jag inte får ha Swish. Så det är min Swish, det kommer till mig. Men det är min mamma tror jag. Det är inte min mammas nummer, men det är någonting av typ konto eller något sånt där tror jag.
Jag lovar att det är min Swish. Jag skulle aldrig lägga ut någon annans Swish liksom. Det är ju bara onödigt. Han tar den! Vilken räddning alltså. Ja, då har vi Boateng! Woohoo! Gone! Fan vad fin du är, Jerome! Woo! Let's go! Ni som inte subscribar får jättegärna gå in och göra det också. Fan vad bra, du är Boateng alltså. Sätter vi press. Den har vi va? Bra farma. Den har vi väl inte tror jag. Oda, bra Goretzka. Dåligt Goretzka, jag trodde du skulle vinna den alla dagar i veckan. Där ja, den ska bort, bra. Och jag glömde att fixa denna också. VL 1-0. Va? Okej, okay, I feel you. Jag tar det gula där. Barn inte kommer runt mig, det är det absolut viktiga. Tja! En lite för grämt, så ibland som nu hör någon hör man att det är mål. Aha! Ja, jag måste fixa det då. Jag tror det är rätt svårt att fixa dock. Jag snackade med Jonte om det innan faktiskt. Jag tror det är rätt svårt. Men jag ska försöka lösa det. Jag förstår att det är rätt jobbigt. Att det är lite delay, ja, exakt. Kolla på Goretzka alltså. Bra. Woo! Vamos! Trust my heart and hope to die through my lover. Det är en typ ish min form. Nej, det är 4-4-2-2 tror jag. My
vibe until the end of time. Only one who gets me, I'm a crazy fucking Gemini. Remember this for when I die. Everybody dressing all black suits in a tie. My funeral be lit if I ever. What, Tang fick inte målet alltså? Det var självmål. My bitch was the most solid, nothing to solidify. She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch, see, that's my soldier. Tack Maria, tack så mycket. Nice, Olle, härligt. Kommer du inte in på allt med Tim? Konstigt. It was December, no. Nice, Fille. Nice, nice, nice. Härligt. Jag tror jag kommer byta formation. Jag kommer byta till en 4-2-3 nu från början. Tack, August. Tack, mannen. Det här är på Xbox. Inte PS4 då. Nej, jag kom inte så bra som dig tror jag, faktiskt. No, not seven, I swear. Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'm gonna die with you. Just, jag skulle lägga in det på skärmen också, du som swishar. Sorry. Verkligen, förlåt. Jag gör det i halvtid, jag lovar dig. Tack så jättemycket för din 10 kronor igen. Kanske är någon mer som har gjort det, förresten, jag har inte kollat. Okej. Okay. Ah, Rashford var där. Tryck in bollen. Det är det absolut viktigaste där. Bara tryck in den. Ah. Ingen timing där. Där har vi. Men Royce, vad är det där? Jäklar, det var snyggt spel alltså. Woo! Let's go! Vamos! Vi har 12 kronor också ifrån David Kvist. Du är king, kör nu, 40-0-legender du. David Kvist, du är top donator för streamen. Tack så jättemycket. David. Tack så jättemycket, mannen. Kung är du. Tack så jättemycket, du som swishar 10 kronor med. Jag känner redan att jag börjar spela bättre alltså. Jag får upp ett helt annat tempo nu. Marco Reus. Nej, jo då. Yes. Rashford. Han är så fin, Rashy. They call me freedom just like a waving flag. Glöm inte subscriba boys. Gå in och subba på kanalen, vi är nära 19 nu, kom igen nu. En sak man måste göra med den här formationen är att ha mycket mer tålamod. Typ Royce nu, han måste ta löpningen, men istället gör... Ja, Auba, det tänkte jag säga, det gjorde han inte alls. Ja, bra. Oh, Rashy! Ah, nu är det inte roligt. Bra. Härligt förmån. We all say when I get older I will be stronger. Ah, lugnt. Den borde ju gå. Den har vi, va?
Bra. Härligt, Färman. Oh my god. Vi har lite donationer där, boys. Bara gå. Sånt där hatar jag när de tar den och bara... Nej, jag kan inte göra den rakt igenom mig. Bra, Tolisso! Åh, han läser inte ens det. Va? Han kommer skjuta bort för alla dagar i veckan. Ja, 2-1. Vi har 4 kronor först ifrån Fabian Hälsen, skriver 14 kronor totalt nu. Tack så mycket, Fabian. Vi har 20 kronor från David Karlsson som skriver: hur är läget? Hur är läget med dig, Davin? Med mig är det bara bra faktiskt. Tack så jättemycket, boys, för er som donerar. Kungar är ni. And I wish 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 and on me. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Varför blir det sådär? Bra. You know how I like it when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. Bra. Nej, nu sitter inte många passar. Nu gäller det att vara lite mer noggrann. Varför blir det så fritt hela tiden? Jag fattar inte det. Ja, jag skulle gått på. Jag fattar inte varför. Det är någon som går bort till det hela tiden alltså. Tja, jag tar ju läget. 6 fjärpass rad, exakt. Alldeles för mycket. Nej, nu jäklar. Ja då. Woo! Come on, Rashford! Elias, vem är du? Hur är läget? Hur är läget, brors? Hur är läget? Ja. Ja, det är jättebra med mig, Kasper, hör dig själv. Det bara åker ut bara. Skicka mig. Åh, oh, vad tur han har där. Jag är alltså, det är galet. Nathaniel Lundén, du är bra själv, va? Jag hoppas verkligen att du tar den där, Jarmolenko. Han springer bara med en in i mitt där, så... Nej! Nej! Aha, okej. Okay. Ah, ja, I see what you did there. Det var faktiskt... Jag kollade faktiskt... Jag lärde mig, men det är faktiskt inte av dig. Jag lärde mig själv. Eller jag och Bergen Håsa satt och försökte träna på lite frisparksvarianter helt enkelt bara. Så... You can touch the marble and back up on... Ja men du, sluta nu! Så ja, äntligen. Bra, Royce. Frispark. Tack.
Det är väldigt svårt att möta topp 100-spelaren, jag säger, men det kanske du gör. Hur är läget med dig? Bara feel it still. Hallå Mattboy, hallå. Det är inte du som har gjort den, Jonte. Inte en chans, bro. Men det kanske var du som kom på den. Nej. Men den är fin faktiskt. Men jag lärde mig inte den av dig faktiskt. Ja, vi måste ju gå på i alla fall. Aldrig. Ja, jag kollade inte Chops & Monsters, men till online-kvalet, så är det inte säkert att jag kommer att spela där. Men om jag inte kvalar in, så kommer jag i alla fall vara där på plats och bara ha allmänt roligt alltså. Kommer runt. Fint. Offside tror jag. Det hade varit rätt snyggt mål faktiskt. Is it coming out? Bra blockat, Baggo. Sådär, nu lugnar vi ner lite. Fint spel. Kolla vilket spel där. Det är det där jag menar. När jag har tålamodet så... Så ja, sätter jag den. Straff. Okej, jag film. Jag hoppas du skojar nu. Tack för mig. Vad är det här för något? Så man får fan gå in rejälare på Xboxen. Lägg bollen, bra. Han är duktig på att springa bakåt liksom. Men på Xbox så tror jag att jag föredrar lite mer snabbare spelare. Och sådana som är lättare att styra alltså. Sätter du inte den här bossen? Tja, Svettan! Hur är läget? Vi har en krona ifrån Adam Abse som skriver: vad har hänt med ditt lag? Du hade ju laget med Henry. Det är på PS4, det är Xbox. Det är Xbox, bro. Ja, jag vet ju inte.
Nej, jag gillar, jag tror också att jag kommer gilla Raika på det spelet. Men första man ska göra. Jag tror också att om man kvalar inte event på plats, blir man sponsrad med resan också, eller får man stå för det själv? Jag vet faktiskt inte, William, jag har inte någon aning. Har du kvalat in dit eller då? Nice. Chat över boys och läget. Nah, nu så glömde jag att lägga i taktiken. Ja, jag vann där med 3-0. Nej. Vad blev det, boys? Jag måste gå tillbaka och kolla vad det blev. 5-2. 2-0, vad fan snackar jag om alltså? Är jag helt fläng eller? Är jag helt fläng eller? 5-2. Vad är det här för lopp, by the way? Salas pris. Okej, okay. Filio. Okej. Okay. Ludvig, min broder, hur är läget? Den låten var, den där var för dålig. 5-0 VL, härligt brush, härligt. Hoppas det går bra den här veckan, brush, det vet du. Har du hört den? Jag ska kolla in på Xbox, bro. Inte PS4. Så du slipper möta mig. Han där nu är 24. Ah, nice. Det är det sjukaste jag sett. Slash Hero. Okej. Den billigaste Salah som är i form, va? Jo, tränare har jag älskat. Tack för att du sa det. Hans billigaste är ungefär 320. Jätteonödigt att göra honom, tycker jag. Väldigt onödigt. 315, varför? Jag ska lägga in 3-0, boys. Jag ska lägga in 3-0, jag lovar. Tack till alla som subbar också. Kungar är ni. Tack så jättemycket. Vi är... Hur många subs är det? Det är inte så många subs ifrån nu. Jag kommer inte streama jättelänge då. Jag kommer spela 10 match, tror du. Ah, vänta, bara får Royce igen här ute. Ja, 10, bra. Nice. Jag spelar inte PS4 för jag ska kvala in till Tropsy Masters på det här acket, så jag måste ha bra rewards. Så jag måste spela på detta. Jag vet inte om jag inte kommer gå live frågan i chatten kanske. Han kanske svarar om det, typ. Tack till alla som har switchat och tack till alla som subbar också. Ja, jag tycker att Molenko är okej alltså. Hittills i alla fall. Där har du ju inte. Ah, är du på Xbox eller? Fan vad kul.
Fan vad kul, William. Jag kanske visar mitt PSG-lag senare då. Ja, det kommer jag kanske göra. Och lite B ska man också, ibland. Ja. Åh, jag trodde han verkligen skulle slå den. Fan, fint fan. Ja, fint. Ej, vad fett ändå. Grattis, William. PSV är riktigt, riktigt bra faktiskt. Är du Elite 1-spelare då, eller? Du måste vara Elite 1 eller Top 100. Eller du borde vara det i alla fall. Återblock, ja. Grattis, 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 grattis. Bra. Mankin, jag vet faktiskt inte om jag gör den. Ja, Elias. Ja, fint. Ja, det är så jäkla snyggt alltså. Där har Adrian Emil, tack så mycket. Jag har faktiskt in Petit i SBC, så jag kan inte göra online. Hur blir så bra på FIFA? Träna. Whoop. Nice, William. Härligt, grattis. She does my down bitch. She does my soldier. He keep a thing. If anyone goes there, karma and collected. Ah, nice. Ja, varför lägger du den på honom ens alltså? Inte offside, jag hoppas inte det är offside. För nu, här är Auba stark. Men varför till honom? Varför är det inte bara till Jarmolenko som mål? Bra, det är så jäkla bra försvaret. Rätt kast dock. Mm.
confide in me, there's no one to hide in, I swear. Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'ma die with you. Cross my heart, hope to die. To my lover, I'd never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's out his head, I'm out my mind. We got that love, the crazy kind. Bro. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I. Him and I. Gustav, sluta spamma. Ja, bra. Där borde jag inte få in den. Jag kom med till online-kvalet i Trophy Masters, men jag är inte där. Alltså online, spela online liksom, så man kvalar ju in där. Annars hade man ju... Så nej, jag är inte klar för Trophy Masters än, det är jag inte. Alltså den är sjuk. Nice. Jag har aldrig kommit topp 100 i Squad Battles, nej det har jag inte. Give you fire, save your reason. Ja, det där var ju absolut kross skulle jag säga. Ja men, får inte klicka så fort. Say when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like. Du har inte swishat 1000 spänn, då hade jag fått det. Så du behöver inte ljuga. Det är onödigt. Det är väldigt onödigt. Jag tror inte jag bytte till PS4 denna streamen. Vi kör Xbox denna streamen då. Wow. 4-0 med går vi. Tja Swan Pad, tja Chris Gaming. Stefan B 2001. Tja Svon, tja. Tagga på VM i sommar väldigt. Everybody will be singing, yeah. And everyone will be singing, yeah. Oh. Yes, I see.
Fan, bad king är du. Jag låter han få komma in i matchen liksom. Jag hade kunnat göra mål där. Okej, han styr bara in i mitt hela tiden. Jag feel you. Bra. Bad things. It's a lot of bad things that they wish and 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 on me. Yeah. Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party. And you know me. Turn the O2 into the O3, dawg. Without 40 Ollie, there be no me. Imagine if I never met the broskies. God's plan. God's plan. Woo! Jag ska spela med landslaget i Pro Clubs ikväll, så jag tror inte det, tyvärr. Jag vet inte faktiskt Swedish. I'll make sure they know say. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and wish and wish and wish and they wish and on me. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and wish and wish and outside. Jag tror inte jag kommer streama ikväll, så njut av denna streamen. Den hoppades jag inte gick in, för att det har varit lite konstigt. Han är byter ändå, alltså han player switchar hyfsat bra faktiskt. Man vet hur man kör second man press också, så. Ja, oh, tack. Ah! Alla. Jag streamar. VM-uppdateringen kommer bli nice, tror jag. Bara Abba. Nej, det är så nära. Ja, det är nära alltså. Fint, Olle. Nu så jag. Nu har jag börjat sitta här. Jättefint. Passar jag bort den direkt. Ja, fan vad bra det är, Boateng. Det här älskar jag, när man får alltid vända upp felvänd. Åh, bli han då. I'm a rebel just for kicks now. Jag tycker jag är okej, okay, Pippa, liksom.
alla fall på Xbox nu, då är jag okej. PS4 är jag bra på, tycker jag. Hallå, jag har bytt upp typ Boateng på mitt bak. Eller på, jag är inne, vet du vad jag menar? I've been picking like this up in 96 now. I'm your own man, but I'm feeling it still. Ja, han är fan bytt in Boateng på mittfält. Nej men skjut! Kolla, det ligger där. Varför tar du den touch? Ja, nu gäller det att sätta press. Bra. Ja, det där är snyggt faktiskt. Jag vill ju ha den på. Han är duktig alltså, den. Bra. Ja då, har vi nått det? Hey boys, tack så mycket. Okej, vi sätter ett till mål. Där klarar vi då, tycker jag. Så. Det där är fett. Thank you, Elite Boys, man. Thank you, man. Tack, Ludvig. Oh, där är jag, Baggo. Ah, vad synd att du inte sätter den passen. Och då. Va? Blåser den där? Nej, det där får inte ända. Okej, men jag känner att jag skapar inte med den här formationen. Tack återigen till alla som har switchat då. Jag får inte släppa honom på den sidan. Okej, okay, kom igen. Ja, okej, okay, snyggt mål. Nu har jag tur att... Ha det gött, Ludde. Ragnar. Det här är inte ens med i min låt lista liksom. Stop.
Ha det gött Elias, ha det gött mannen, ha det gött boys. Ni som drar. Tja Ludde, hur är läget? Vad är det här för låt alltså? Den här är skönt FIFA faktiskt. Tveksamt, han är duktig faktiskt, jag tycker han är bra. Han, det känns som liksom en Elite 3-spelare liksom, känner jag. Offside. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag har inte testat Roy så mycket. Alltså, han rör inte bollen så mycket känner jag bara. Men du håller bara inne RB och så måste du vara stillastående. Då kan du göra. Den är bra alltså. Den är inte dum den bollen. Det är Xbox Brush. Faster skill moves. Nu hade jag gärna tagit gula alltså. Okej, snyggt mål. Alltså jag vet inte, jag gillar PS4 gameplayt mer, men jag ska ju kvala in till Tropsy Masters nu, jag har blivit antagen dit, så ja. Det är därför jag spelar Xbox nu.
det där rött kort alltså. Alla dagar i veckan. Måste vara. Okej. Okay. Jag fyller. Sista läget han får. Tjänar du pengar nu på FIFA Games? Alltså på video tjänar jag pengar, ja det gör. Ja, 2-1, jag tar det. 5-0 nu. Med detta laget är jag nöjd med. Elfte. Fet. Fet är du. Fem noll. Vi har 5 matcher kvar. Beroende på lite när jag förlorar också. Men vi får hoppas att den... Ja, han är väldigt orolig, men jag har inte så mycket coins liksom, så dela därför. Jag får lira med honom liksom. Jag såg typ inte hans lag. Hade han bra lag eller, boys? Ah, ändå check upp på YouTube, jag har gjort det. 5-0 sorry. One. Så snyggt. Bra Jarmolenko. Tack Space Spy, Spacey Boys. Bara låt han vara felvänd. Där får han inte hitta in bollen. Fan vad dåligt försvar. Okej, okay. Nej, åh, oh, bara missar. Hej då Sebbe, ha det gött. Så blir det om man är en jobbig skitunge, vet du vad? Tyvärr.
Nice. Fan vad dåligt gjort alltså. Fint, jättefint gjort, Felma. Jag vet faktiskt inte, sa du kungen. Jag vet faktiskt inte, jag fick in rätt väldigt mycket förra fredagen när jag streamade. Det var helt galet faktiskt. Eller var det lördagen kanske, jag vet inte. Eller nej, jag tror det var fredagen. Tja Anders. 1,80 lång typ och 16 år gammal. Ja, lägger den på Kane nu. Typ nu, vad håller Royce på med nu typ? Han var ju inte snabb där alltså. Kan vi ha den kanske, Alba? Det var varit asnice. Nej. Men du skojar nu eller? Måste byta formationen, skapa inget med den. Det är så jävla nära, men att Jarmolenko bara inte kan. Där ja! Ja då, lägg den bara. Han är också bra, han läser av mig där att jag ska lägga den på kanten och bara byta gubbe, fint. Ja, just det, liksom. When you say it like that, ah ah ah. Ja, ah, exakt, men jag måste byta till 4-4-2. My
85, speeding up the PCH, a hell of a ride. They don't wanna see us make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. Wouldn't see the point of living on if one of us died. Yeah. Alltså, han styr ju liksom inte ens honom. Henri tror jag, hittills. Det är de jag testat. Jag tror Skullit alltså. Skullit hade varit jäkla nice. Bara. Bra. Där är du för. Åh, oh, det är så snyggt. Nej. Fan, otur. We do drugs together, fuck up clubs together, and we both go crazy. If we was to sever, you know, we keep mobbing, it's just me and my bitch. Fuck the world, we just gonna keep getting rich, you know. Cross my heart, hope to die, to my lover, I'd never lie. Said be true, I swear I'll try, in the end, it's him and I. He's got his head, I'm on my mind, we got that love, the crazy kind, I am his. Det kommer jävla Walker där alltså. Ja, då Sania, så ja. Viktigt är det. Så viktigt är det. Woo! Jag kör bara min vanliga spellåst om och igen, bro. Jag kan sätta på topp 100 om ni vill. Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'ma die with you. Så. Åh, oh, jag läste ju det. Jag var ju där, men bara tänk, bra. Okej, det där var nog ingen jättebra låt, tror jag. Sorry for calling you at this time. I'm watching this video that reminded me of the movies we used to see. Alltså Elias, jag skojar inte. Det här är fan värre delay än när jag mötte dig alltså. I'm wondering how are your mom and dad? 'Cause my mind keep on asking whatever happened. Fan vad snyggt alltså. Härligt. Härligt. Så ja, där har vi den. Ja, jag förstår det, bro. I'm on a pick on the psycho. What do you got, Spacey? What do you got, man? Can't really trust nobody when I'm shooting on you. Nah, men du ser väl honom.
out the window of the Benz, so we get sent in the rent. And I'm like, whoa. Ja, mål! Hur går det? Du ser det där uppe, bror. 5-0 går. Under min subcounter, ser du. Bra Mio, duktig är du. Det gjorde du faktiskt. Can I really trust nobody when all the story on you. Så ja. Men vad håller du på med, Martial? Bra. Ja, ah, hur går det? Jag trodde du skrev vad går det. Eller vad går du typ. Vad du menade det, bra. Nej, jag ska inte fråga det nu. Det är helt rätt bra för dig. Där ja. Shady, sha. Det är ju så tur alltså att han får med sig den. Jag tar den. Han är bra alltså, den. Ja, jag vet, det är bra nu, men det kommer bli tufft sista nu. Han kommer att få max 2 anfall till, kommer han få. Varför går du in där? Håll bara tätt i mitten. Jag hoppas du skojar med mig. Jag hoppas du lider lite skojar med mig. Det är så fucking tråkigt alltså. Det är så jävla tråkigt alltså. Vad fan gör du, Tolisso? Ah, herregud. Fy fan vad dåligt alltså. Ja, jag kommer också få ett läge till, kom igen. Frispark där. Du blockerar bara numret. Så blåsan där. Nu hade man velat ta ett byte till alltså.
Tja Noel. Rätt intens game här alltså. Såja Pierre Emerick Aubameyang. Woo! Oh, it's shaming a light in my trees, so let me know. All the stars are closer. Bra Marco Reus också. Härligt. Fin tackling. Det gav Kane. Bra Reus. Så ja. Bra tackling. Han kommer inte skjuta därifrån. Varför kör jag inte Sané på kanten som är helt fresh? Chabish. Ja. Såklart. Skjut Aubameyang! Skjut! Varför skjuter han inte? Varför? Jag ludde, jag kollar strax. Jag måste komma upp på kanten mer. Tack så jättemycket Ludde. Jag antar att det är från dig. Tack så mycket Ludde. 10-0 då, verkligen, jag ska verkligen försöka. Tack Ludde. Okej, kan vi få en frispark vän då, kanske? Nej, nej. Ja, mål Marco Reus! Boom! Bra Ludde! Woo! Vamos! Nu är det time waste, jag skiter i vad chatten säger, jag kommer time wasta nu. Vilka är det? R9, Pelia. Littmannen. Mara... Nej, Maldini. Varför går ingen på honom? Jag kan inte försvara alltså på det här spelet. Eller på Xbox kan jag inte det, för jag kan inte ta bollen på Xbox. Det går inte att pressa typ, för det går så långsamt. Ja, ni ser ju alltså, herregud. Cut you off.
I don't need your love, cause I already cried enough. I've been done, I've been moving on. Since we said goodbye, I cut you off. So, I don't need your love, so you can try all you want. Så lätt läst, så det finns inte. Herregud, den touchen alltså. Ska jag leda. Åh, oh, herregud vad nära. För att jag är sämst på straffar alltså. Ta den Färman, jag slänger mig ditåt. Alltså ni ser ju, jag slänger mig ju ditåt. Jag orkar inte alltså. Ja då. Nu måste jag mål. Ja då. Han gillar att skjuta höger. Alltså, ni ser ju! Oh, herregud. Hans footing. Jag slängde mig åt rätt håll. Alltså, fyra gånger typ. Vadå bara gå åt hållet? Han skjuter ju i mitten. Oh. When you smile. Så ja! Jag mål nu. Snälla Olle, jag mål nu. Jag kommer kyssa honom när jag mål. Så ja! Yes! Yes, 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 yes! I don't wanna waste no time! Yes! Fan vad skönt! Tack Maria Werner, tack! Woo! Fan vad viktigt! GG! GG in the chat! 10-9 alltså, herregud. Han kan ju vinna den här matchen alla dagar i veckan. Ludde, tack för dina pengar, kung. Nej, inte den. Fan vad gött.
I don't wanna waste no time. Tack André, tack. Nah, nu klickar jag. Ja, alltså jag slänger mig liksom åt rätt håll, rätt många gånger. Han slänger sig åt rätt håll på mina också liksom. Men jag tänker att jag slänger mig faktiskt mer än vad han gör åt rätt håll. Six star mamma, six star mamma. Not a one shall me ride, look a la, look a la. Jag vet inte. Andre, I don't really know, man. Expecting change behind us, got a slide. Aha, han har inte klickat. Look up around, man. Okej, det är ett bra var. Three or five, look alive, look alive. Nice. Uff, bra då. We're cruising, we're cruising. Take a seat. Right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive. I know we meant all good intentions. So pull me closer. Pull me close. Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh, baby. Why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Baby. Nej, inte jätte alltså. Och det är rätt sent gameplay nu, men så då blir det ännu sämre. Jag möter ju liksom God Squads hela tiden. Utom, det här är inget God Squad, men... Så jag bara spring.
Tack till min kingen. Middle heter den. På ytan framför honom bara. Pretty. When the fire burns out, calling me when I'm drunk, remind me of what I've done. And I know it ain't pretty when you're trying to move on. Yeah. I hope someday we'll sit down together and laugh with each other about these days, all our troubles. Again, also. I know where my last name, but that changed. And I traveled around the world, think where you living at now. I heard you moved to Austin. Kungen, jag ska göra det imorgon. Jag hoppas att det är du också nu. Ja, han får star skill moves. Nej, jag visste inte jag skulle få den där. Han inte kan ta emot en boll alltså. Det kan ju inte vara svårt alltså. Där ja, lätt läst. Ja alltså, försvaret sitter där. Det gör det. Men anfallet är, nej.
Alltså typ, vad är Goretzka där? Ja, nu hade jag tur att han sköt in den där. Så ja. Så ja. Nej, för att jag spelar en match. Det är därför jag inte kan kolla. Och alla andra förstår det tror jag. Utom du kanske. Men, jag vet inte. I'm alone to see. I want that for you. Jo, det är bra med Måns själv. Hoppas att alla förstår i chatten att jag inte kan kolla. Bra. Blanc Prime. Vadå? Han skulle funka tror jag alltså. Aldrig testat honom. Prime har jag aldrig testat, men hans 89 är väldigt skön. Bra. Bra boss. Ah, han har det alltså. Blanc 95 är bra alltså, jag tycker det. Absolut. Bra. En gång till då. Bra. Bra bort med den bara. Gärna. Bra. Ja, det är så nära alltså. I live by my own. Bra Martial. Tack till alla som har swishat det också. Kungar är ni. Och om ni inte har gått in och köpt TM18-biljetterna eller Chopsy Masters, gå in och gör det nu boys. Ni kommer se många duktiga spelare där och man kommer lära sig ett och annat om man kollar på dem. Tja Norda, hur läget? Du vet, jag fattar ju, du hade ju sån här race, du vet, inför Toti, du vet. Jag spelar ju med typ sämre lag än vad du hade då. Jäklar. Typ du vet, Sunny. Och plus att det är Xbox och det är ännu segare. Alltså jag tror inte jag hade haft jättemycket problem med frispark. Med PS4 tror jag. Men Xbox är ett väldigt stort problem. Jag vann precis på straffar. Tack då. Back to full stage, probably my fucking show in a cup car. Hur är läget nu då? Svanis inne! Hallå du! Hur är läget? Hur är läget broder? Hoppas allting är bra. She's just trying to get in. Hoppas allting är bra med dig. Jag hörde att du inte hade träffat Dabbe också. Kul. Ja, 3-2 helt plötsligt. Ja, nu får jag fokusera lite. Nu är det time waste. Ja, oh, nice Norda. Så ja. Kom och möt på den Rashford. Fucking superstars feeling like a pop star. Drinking any bad bitches jumping in the pool and I ain't got on no bra. Hit her front or back, pulling on the tracks and now she.
Okay. They like Savage, why you got a 12 car garage and you only got 6 cars? I ain't with the cake and how you kiss that. Your wifey say I'm looking like a... Ja, det är jättebra bra med Sonnes. Det är jättebra. Jag hörde att du träffade Dave häromdagen. Dave Deidhammer. Nej, du skulle kommentera någon match, hörde jag. Eller intervjuade honom, etc. Bra. Haha. Han sa att tydligen att han bara... Eller han sa det med efteråt bara, han trodde det var mig först, att han tänkte vi var lika då. Ja. Ja, Adam, exakt. Rockstar. Vad leder han för formation? 4-4-2. 4-4-2-2-2-2-2. 7-0, vamos. Ja. Han är skön, han är riktigt skön. 7-0, vamos. Jag gillar United mot Sevilla. Jag hoppas på att United vinner. Jag är tvek dock. De spelar inte bra nu. Ja, just det. Fråga inte om Modde mer. Där har du en bra. Ja, han är väldigt skön. Som jag sa det. Som jag sa. Nice, härligt. Det är sant. Jag tror inte det kommer bli 0-0 nu dock. Okej. Nej, nu måste jag tyvärr sätta på min lista alltså. För nu ska jag ha högt på mig. Han är ju garanterat bra alltså. Sänk om det är lite högt, boys. Sorry för det. Kom igen nu. Jäklar vilket lag han hade. Nu kommer jag inte kolla chatten på ett tag. Som du vet. Let's rejoice in the beautiful game.
Ah, straff! Jävla. Bra. Jag satte ju 10 straffar innan liksom, så ja, jag borde sätta henne. Straff igen! Har du gött, Svannis? Åh jävlar, det där var inte smart du. Nej. Det här var nog inte det smartaste jag hade gjort, va? I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back, sometimes I won't, yeah. I feel good, sometimes I don't, hey, yeah. I finesse down Western Road, hey, next. Might go down to G-O-D, yeah, wait, yeah. I go hard on Southside G, yeah, wait, yeah. I make sure that Northside E. And still, bad things. It's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish. Man, why are you wishing on me? Bad things, it's a lot of bad things that they wish and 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 on me. Yeah. Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom, I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party. And you know me, turn the 02 into the 03, dog. Without 40 Ollie, there be no me. Imagine if I never met the broskies. God's plan, God's plan. I can't do this on my own, hey, nope. Someone watching this shit close, yup, yeah, close. I've been me since Scarlet Road, hey, road, hey. Might go down as G-O-D, yeah, wait. I go hard on Southside G, hey, wait. I make sure that Northside E, yeah. And still, bad things. It's a lot of bad things that they wishing and wishing and wishing and wishing they wishing on me. Yeah. Yeah.
bad things. It's a lot of bad things that they wish and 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 on me. Yeah. Helt galet hur man inte kan sätta en sån pass. Alltså, jag förstår verkligen inte. Ah, ja, okej. Okay. I'm a rebel just for kicks now. Alltså, det är helt galet hur mycket han ska med sig alltså. Sweat jackets and dress slacks mismatch on his breast jack. He's a sex addict and she just wants to exact revenge and get back. It's a chess match. She's on his back like a jetpack. She's kept track of all his internet chats. And guess who just happens to be moving on to the next? Actually just shit on my last chick and she has what my ex lacks. Cause she loves danger, psychopath. And you don't fuck with no man's girl, even I know that. But she's devised some plan to stab him in the back. Knife in hand, says the relationship's hanging by a strand. So she's been on the web lately. Says maybe she'll be my Gwen Stacy, the Spider-Man. And I know she's using me to try to play him. I don't care, hi Suzanne. But I should have said bye Suzanne after the first night. But tonight I am. I've been a liar, been a thief, been a lover, been a cheat. All my sins need holy water, feel it washing over me. Well, little one, I don't want to admit to something. If all it's gonna cause is pain, truth in my life, now we're falling like the rain.
är helt galet alltså. Vad håller han på med? He found out. Now she feels deserted and used cause he left. So what he did at first to her too. Now how am I supposed to tell this girl that we're through? It's hard to find the words, I'm aloof, nervous and sued. I want this to hurt, but what you deserve is the truth. Don't take it personal, I just can't say this in person to you. So I revert to the studio like hole in the wall diners. Don't have to be reserved in a booth. I just feel like the person who I'm turning into. Irreversible, I prayed on you like it's church at the pew. And now that I got you, I don't want you. Took advantage of my thirst to pursue. Why do I do this hurt that I get on my soapbox? Härligt! Bra Marcel! Ja, härligt. Bra till Lissot. Gummesson ni med? Hur är läget? Hur är läget, broder? Okej. Always the bridesmaid, never the bride. Hey, what can I say? If life was a highway, deceit was an enclave, I'd be swerving in five lanes. Speeds at a high rate, like I'm sliding on ice, man. Ja, mål, tack! Gummisson, det där är fan för att du kom in, tack! Härligt! Jag körde på PS4. Jag vet inte om jag kommer köra PS4 den helgen. Kanske. Och så att han är en bail alltså. Ja, men det gäller time waste bra nu. My 65 speeding up the PCH, a hell of a ride. They don't wanna see us make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. Wouldn't see the point of living on if one of us died. Yeah. Got that kind of style, everybody try to rip off. YSL dress under when she take the mink off. Silk on her body, pull it down and watch it slip off. Ever catch me cheating, she would try to cut my crazy, but I love her, I could never run from her. Hit it, no rubber, never would, no one touch her. Swear we drive each other mad, she be so stubborn. But what the fuck is love with no pain, no suffer? Intense, this shit it gets dense. She knows when I'm out, I feel like she could just sense. If I had $1 million, so was down to 10 cents. She'd be down for whatever, never gotta convince. You know, hope to die to my lover, I'd never lie. Still be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's got his head, I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I. Him and I. Nej, mål. Eller? Ja. Mobbing to the end of time. Only one who gets me, I'm a crazy fucking Gemini. Remember this for when I die. Everybody dressing all black suits in a tie. My funeral be lit if I ever go down or get caught or they identify. My bitch was the most solid, nothing to solidify. She would never cheat, you never see her with a different guy. Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone goes there, the calm and collected. She keeps her composure and she gon' ride for me until this thing over. We do drugs together, fuck up clubs together, and we both go crazy if we was to sever. You know, we keep mobbing, it's just me and my bitch. Fuck the world, we just gon' keep getting rich, you know. Cross my heart, hope to die to my lover, I'd never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's got his head, I'm on my mind. We got that love.
bra. Frispark, tack. Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'm gonna die with you. Cross my heart, hope to die. To my lover, I'd never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's got his head, I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I. Him and I. Bro. Tåja, viktigt. Herregud. Öl smakar kladdkaka i Lappland, Lappland. Öl smakar kladdkaka. Öl smakar kladdkaka i Lappland, Lappland, Lappland. Sockerbagare här bor i staden. Det är Gummisson, om du är kvar. Bom digi bom, smaka kladdkaka i Lappland, i Lappland, Lappland. Öl, kladdkaka i Lappland, i Lappland, Lappland. Ja då, jag fick det förra var det förra veckan? Nej, förra veckan fick jag 40 nå. I Lappland, i Lappland, Lappland. Öl, smaka kladdkaka i Lappland, i Lappland, Lappland. Öl. Ta den, bra. Japp, där dog den. Ah, tack. Så där. Han kishar mig, han kommer få en liten time waste. Frispark, eller straff men. Okej. Okej, okay, boys, vilket håll ska vi lägga den? Skriv snabbt! Vilket håll? Okej, okay, jag skjuter mitten då. Ni ville mitten, jag skjuter mitten. Okej. Okay.
skulle lyssna på dig Mella. Helt rätt. Jag ska lyssna på dig i fortsättningen. Oh, herregud. Fan. Ja, Mella, jag skulle skjuta höger. Helt rätt. Bra. Så ja. Woo! Det där var det för denna streamen, boys. Jag känner att det är för intens matcher just nu. Och ja. Jag känner att det är för alldeles för intens nu i alla fall. Så tack till alla som var inne i streamen. Search vid nästa stream, boys. Ha det bra. Tja på er, boys. Eller vänta, ska vi raida någon? Det kan vi göra. Vi kan raida någon faktiskt. Kan ni komma med några förslag i chatten? Nej, han är killen Ray, där vi alla går in och kollar han här. Oj, nej, ångra. Han här killen vill jag att ni... SN, är du online? Är du live? Du är inte live. Sluta pranka mig. Okej, i alla fall, gå in och raida den här nu. Skriv Olle Little Army i chatten. Och tack till alla som var inne i streamen. Tack till alla som donerade. Tack till alla som subscribar. Sjuka Annie Boys, älskar er allihopa. Så hörs vi nästa stream. Ha det bra. Hej då.